Yes, då är det dags att testa en symbol till, men först en slurk kaffe. Vad bra. Jo, det där är en 18 tums Paiste 2002 Big Beat. Ser den här lite mörkare än en vanlig 2002. Den heter Big Beat. Är sjukt nice cymbal. En perfekt om du spelar lite retro rock, tycker jag. Den låter så här. Tums Paiste 2002 Big Beat finns på slagverkskompaniet.se om du också gillade den.